Vi går och hittar någonting annat. Var ligger solen? Ganska högt upp. Det känns som att den går skitsnabbt nu när jag låg och simmar sådär. De spindlarna är inte fina. Tänk om man kommer hem en dag efter jobbet. Bara, ska man in här? Bara, ja. Och så ligger två spindlar på taget. Om de var så stora så skulle jag fan svimma. Det är inte roligt att komma hem efter jobbet och se två spindlar på sitt tak. Liksom. Ja, vissa kanske gillar det. Inte en creeper här. Och inte en enda gris. Fail. Vi kollar en ögon upp då. Kom igen, kom upp där. Där är en gris. Och ingen creeper. Ingen creeper, nej. Kom igen gris. Dö. Dö för min skull. Yeah, en till. Jag måste grilla dem här så jag känner mer. Får. Jag behöver inga får. Gris, kom hit. Inga djur alls här typ. Du bara får. Får inte ens värda någonting. Om du ska ha ull eller eller alla andra saker jag kallar det. Inte en enda gris. Jag ska fan bygga kika eller torn och kolla efter gris. Fast det får vara när jag blir lite mer resursaktig, om man kan använda det som ett ord. Träden borde verkligen försvinna snabbare. Det där ser ju bara knäppt ut. Nu drar vi hit igen. Fast vi tar fan säkra vägen bakom den här lilla saken, tror att den finns. Hopp! Trillat på mig! Det lät fan så den trillade på mig. Den står på en liten kant där. Att den inte trillar på mig. Jag måste fan skaffa pilbåge, fast jag kan inte göra det förrän jag har dödat dem. Okej, jag ska grilla lite kött så jag får lite liv så jag kan döda dem. Ta en sån. Grilla med kol. Just det gör man i verkligheten också. Tänkte fel. Jag lägger på en till kyckling. Grilla. Kan vi lägga där, vi ska ändå äta nu. Jag fattar inte vad den pixeln, vad är det för fel på den pixeln? Det är samma sak på de här. Någonting är bara buggat med de här. Det är en pixel där som är fel. Har jag uppdaterat spelet fel eller vad har hänt? Jag har inte använt någon modpack så det kan inte vara det. Och medan den ändå håller på kan vi grilla lite sten. Hälften av sten kan vi grilla. För det finns ju ändå kvar. Man ser till och med pricken där. Det är den lilla rutan jag har. Jag ska bara äta detta. Det har jag. Och jävlar, fyller den som på hela livet. Gud, kan vi ha den som reserv eller något? Jag vill ta koll på en sån, jag måste crafta ett svärd innan. Oj, det var ingen crafting ruta. Av sten. Okej, nu fan ska den dö. Ah nej, det blir natt. Jag kan inte döda den då. Det är en kossa. Nästa, nu kommer den vilja döda mig när det väl blir natt. Nästa gång det blir dag, då ska jag ta koll på den spindeln. Eller de spindlarna, jag tror jag tar en i taget faktiskt. Och medan det är natt så ska jag fortsätta gräva ut min grotta. Så ska jag fortsätta in hit. Och den får nog ganska hastigt bli lägre just nu. Den går ner där. Den går ner ett steg där. Alltså det verkar som den. Sen går den ett steg. Då är man där. Sen går den ett steg och då ska de också bort. Och sen går den ett steg där. Efter varannan sån
jag grävde fel. Tror att jag har lite sån här kvar. Där, där. Och där, där. Så. Så är det ska se ut. Nu kommer ni här och tar upp de här. Lägger ut lite sån här. Så man ska finnas där också, men det ligger ut sen. Facklor skulle kunna behövas. Vi har en fackla där. Jag ska ändå vända den här tunneln en gång till så det blir under vattnet sen. Så vi kan lägga en fackla i hörnet istället. Gör upp här. Ja, det är rätt. Sen ska vi gräva ner en gång till. Och där kommer min sväng bli. Om jag inte direkt slår i något. Så jag inte riktigt hoppas på nu. Och här går det ner. Och då blir det en till här. Och det är jävligt mörkt här. Så, så ska han fackla väggen. Där. Ah. Ah, jag kunde knappt se. Och sen drar vi ner hit. Nästa gång. Jag kan gräva upp lite bara för att visa att vi ska ner hit. Jag hoppas inte detta drar in i mitt ställe här nu. Eftersom jag har så högt tak i detta. Så ska det gå. Ska vi se här. Ah, inte än. I alla fall. Det ser ganska lugnt ut den som är. Och sen är det här nere. Hit. Ser ganska lugnt ut. Över det här laget har jag redan kommit under mitt andra ställe tror jag. Det är ännu mer kol. Det är verkligen jackpot-tunnel här. Där den är ju tre block. Och jag har kommit in fyra. Okej, men då är det lugnt. Nu när jag väl kollar här så ser man att det är ganska lugnt ändå eftersom det är... Det skulle kunna vara lugnt. Ändå. Lägger ut lite stairs. Så det är lättare att gå här. Så. Och vi har en fackla i varje hörn. Och det är fortfarande inte ljust än. Så vi kan gå ner och gräva lite till. Jag gillar inte när det är så mörkt. Jag antar att ni inte gillar det heller att kolla på det på YouTube. Men... Nej, gjorde jag fel nu? Gjorde jag inte alls. Jag inbillar mig själv. Jag funderar på att kanske vända en tillgång så det går i en spiral ner hela tiden. Jag sätter en fackla i alla fall, jag ser ingenting. Där. Och stairs. Så man kan gå hela den vägen ner hit. Och det är fortfarande ljust. Ja, oj. Det tar så lång tid innan det blir ljust. Clean stone, rough stone, spindel, rough stone, enemy rough stone, dirt kan också lägga in. Så. Ja, skulle vi hitta metall innan så man kan döda de spindlar med metallsvärd. Det skulle vara lite mer awesome. Där! Gött! Och mycket av det också. Ganska rejält mycket.
någonting. Jag har never sagt att det här är ju fan en guldgruva. Men jag har inte hittat något guld, jag har hittat kol. Men det var inte riktigt den anledningen jag ville säga det för. Det känns jobbigt att gräva sönder sin grotta, men det känns ändå samtidigt hur gött som helst. Så, nu ska vi grilla lite metall. Det här ska fan grillas. Det var två stycken. Det går jävligt snabbt att grilla. Börjar bli ljust. Nej, man ser fortfarande när de rör sig. En. Behöver två bara så. Men vi grillar alla ändå. Går vi hit. Sånt. Och två sådana här. Oh yeah, det här ser mäktigare ut. Det här svärdet ska jag döda han med sen. Döda dem med sen. Ni döda sen, fattar ni eller? Payback time. Okej, det var dåligt. Jag går och gräver den ner lite igen. Borde fixa upp detta, det ser helt fucked up ut. Ni kanske bara tycker jag är dumma, bara, varför ska man fixa en grotta? Den är ju ändå liksom en grotta. Men jag gillar att ha mina saker ganska designerat, om man säger så. Så det är därför jag fixar upp grottorna så att det ska passa bra. Mer cleanstone där. Och nu har vi faktiskt fyra stycken sådana här och så. Så nu ska jag kunna bygga en pick med det. Den kolen kan jag lägga på. Vi bygger en pick av det. Och när den tar slut så har vi ännu bättre pick. Oh yeah. Och medan det blir dag så. Medan det blir det, jag menar medan det är natt. Så går ni och hugger ännu mer. Åh, vad jag hatar det. Skär i hjärtat. Det kanske inte är så många som bryr sig om sådana saker. Två, två. Gå in hit. Två. Hoppas jag inte träffar på vatten. Det inte varit trevligt. Där ner en gång. Och det är rätt. Det blir mer skrämmande här nere nu. Så. Vi tar några mer facklor här. Den är sätten där och sätter den där. Sätter den där också. De är ganska ojämna nu. Det gillar jag inte så jävla mycket heller, men vad kan man göra? Det är ändå bara en grotta liksom. Nu ska vi hugga slut på den sista xen. Pickaxe. Och vad får vi när vi har slut på den? Jo, en av järn. Den är fan lite snabbare. Oh yeah. Wow. Jag var så snabb att jag nästan hann. Trasade någonting annat.